gör det ont nu då? Gör det fortfarande ont? Ja, jag filmar. Ja. Okej, och nu kommer de kalla vindarna här också. Ja. Det är ju inte klokt. Okej, är du med? Ja, jag är med. December. 28 december. Då är det kallt. Och det är kallt. Det måste vi sätta in i YouTube.